Hans Edler. Är vi här? Ja! Är ni där? Ja! Är ni redo? Ja! Bra, då åker vi. Ja, välkommen till konserthuset och välkomna tillbaks till 60-talet. För det var så här det började. Låten vi spelar heter Hit and Miss och är skriven av Engsman som heter John Barry. John Barry skrev förut alla låtar till James Bond-filmerna under 60-talet. Och vi känner igen den här låten från den första riktiga och enda och viktiga popprogrammen Sveriges Radio. Ni vet, allting var ju förbjudet då på 60-talet. Och det är nämligen Pop 62 med Claes Buling bakom mikrofonen. Ja... Det är faktiskt 40 år sedan jag spelade på konserthuset första gången. Och då stod jag precis här den här månaden. Och då spelade min grupp som heter Mike Dugan and his Ghost Riders. Kan ni tänka er? Vi var från de södra förorterna utifrån Björkhagen. Tiden har gått ganska snabbt. Eller långsamt hit, vad ni vill. Men i vilket fall som helst, det känns som en igår jag var här. Andra artister den kvällen var popdrottningen från England, Alma Cogan. Ni vet hon med Tennessee Walls. Och popduon Peter and Gordon. Jag lovar, vi röjde riktigt ordentligt här på scenen den kvällen. Så pass bra att det hördes ut i Björkhagen i en tidning dagen efter. En annan som röjde riktigt bra på den tiden var Elvis Presley. Här kommer Little Sister. Sister, don't you kiss me once or twice? Say it's very nice, then you run. Sister, don't you do what your big sister done? Well, I did to your big sister, and I took it to you. I went for some candy, look him in that, and his snake cried out the door. Sister, don't you? Sister, don't you?
resist it. Don't you kiss me once or twice and say it's very nice and you run. Resist it, don't you do what your big sister done. Ja, det här med början på 60-talet. Vi kunde ju knappast sjunga på svenska på den tiden. Det var ju bara engelska som gällde. Vi låg och lyssnade på Radio Luxemburg och varit influerade av amerikansk och engelsk popmusik. Och då var det viktigt att ha ett engelskt namn på gruppen. Här hemma kunde man hitta en grupp som Violence med Jerry Williams, Chris and the Commanders, John Roon and the Twisters, Larry Moon and the Moonlighters, Bob Lander and the Sputniks. Och i England hittar man naturligtvis Cliff Richard and the Shadows, Garnet Pacemakers, Brian Poole and the Tremolos, och många, många, Billy G. Kamen, Dakotas till exempel. Vilket fall som helst, när man var ute och turnerade runt om i Sverige, så fick man ibland en känsla av att arrangören kanske trodde att vi var engelsman. Så när en arrangör var nere med oss, när vi skulle spela, då höll vi kraftigt färgen och pratade bara engelska med varandra. Som tur var kunde arrangören sämre engelska på den tiden än vad vi kunde. Jag vill lyssna på en massa inspelningar på 50-talet. En kille som började ungefär samtidigt som mig, som gick i Adolfriks musikskola i början på 60-talet. Och en grupp som heter Violence fick nys om den här killen och hörde att man paddade på gitarr. Och det är han fortfarande. En allsidig gitarrist. Vi har honom här ikväll. Det är Hasse Rosén. Shake a honey, please don't lose it. Ripping the gas into your heart and soul. Pull up into your baby's cold rock and roll. They say it's gonna die a honey, be less face it. They just don't know what's it going to replace it. Second lips, so they got nothing on. Really catchy music that just drives you loose. I had a mood. Nothing on, really catchy music that just drives you loose.
Var den bekant? 62. Det var ett jättespännande år för oss i Ghost Riders. Oj, oj, oj. Vi fick nämligen chansen att spela och uppträda på Berns salonger. Fint värre. Och jag tror inte att det hade varit någon popgrupp där tidigare. Men det här med popgrupper, det var inte så bra sätt på den tiden. Bland, framförallt inte bland de äldre. Men de ville ändå ha dit oss, för de räknade med att vi skulle dra en yngre publik. Det var nämligen så att Örta Kitt var huvudgäst. Och vi skulle vara förband till henne. Och vi såg fram emot den här första söndagen. Och slog upp annonsen och tidningen. Vad stod det där? Inte stod det Mike Dugan and his Ghost Eyes? Nej, de var fega på Berns. De skrev Hasedes gitarrorkester. Så gick det på den tiden. Ja, vi höll masken och rynkade på näsan. Men vi röjde och spelade lika högt som vanligt på Berns. Det kan jag lova. Vi var ett popgäng. Ja, Johnny Burnett, You're 16. Come on like a dream, pieces in cream, lips like strawberry wine. You're 16, you're beautiful and you're mine. When you ribbon curls, ooh what a girl, eyes that sparkle and shine. You're 16, you're beautiful and you're mine. Well, you're my baby, you're my pet. We fell in love on the day we met. Touch my hand, my heart went bump. I knew when we kissed, but you'd not stop. You walk out of my dreams in some hours. Now you're my angel divine. You're 16, you're beautiful and you're mine. You're 16, you're beautiful and you're mine. You're 16, you're beautiful, and you're mine. Well, you're my baby, you're my pet. We fell in love on the day we met. You touched my hand, my heart went pop. Ooh, when we kissed, we could not stop. You walk out of my dreams into my arms. Now you're my divine. You're 16, you're beautiful, and you're mine. Vad härligt att ha er här. Det är skönt att stå uppe. Det värmer här och era ögon värmer till och med. De gnistrar mot oss här uppe. De här tusen par ögon som är här inne ikväll. Därför tänkte jag att vi skulle ta... Ja, vad tror ni? The Night Had a Thousand Eyes med Bobby Wee. You say that you're a round-and-round lover. Though you say... It isn't so. But if you keep me down for another, I know, believe me, I know. 'Cause the night had a thousand eyes, a thousand eyes can't help but see. If you aren't true to me, so remember when you tell me little white lies that the night had a thousand eyes. They say that you're a tune when you fool me, and how much you really care. Though you keep telling me that you're lonely, I knew if someone is there. 'Cause the night had a thousand eyes. And a thousand eyes can't help but see. If you aren't true to me, so remember when you tell those little white lies that the night had a thousand eyes. You say that you're at home when you fool me, and how much you really
see if you aren't true to me. So remember when you tell this little white lies at the night, at a thousand nights. So remember when you tell this little white lies at the night, at a thousand nights. '63. Det var en bra årgång. För då kom nämligen Beatles. Man började ana att det hände någonting redan december 62. Men det var 63 de slog igenom på allvar. Jag hade vattenkammator. Det var lätt för mig att sluta. Och vattenkammar här och let luggen falla ner. Håret växa över öronen. Och många andra då som hade brylkräm, de slängde brylkrämsrön. Och eller behöll det, så det var sunare mots. Jag vet att föräldrarna var alldeles förfasade över det här med Beatles. Är de långhåriga, då är de skitiga också, sa de. Så var det bara. Och sen kom ju då Rolling Stones 3 månader efteråt. Och de var ännu mer långhåriga, så de måste vara ännu mer skitiga. Och ytterligare månader efteråt kom ju Pretty Things. De var riktigt ugly, så de fick man sällan se i tryck heller. Vilket fall som helst, Beatles kom ju på turné här i Sverige. Någon gång augusti-september. Självklart. Jag var på nästan varenda gig de var på. Jag tror de spelade på 7-8 ställen och jag var på minst 5-6. Sen i Karlstad fick jag äran att träffa killarna Beatles och hamna på partaj med dem. Och jag hade med mig en sån här Nyköpingsbrännvin, en där liten flaska. Smakade gott, lakrits. Och killarna Beatles älskade där, så de frågade om inte jag kunde skicka en flaska till England efter deras turné. Och är man tonåring slår man mycket, men håller mindre. Det blev ju aldrig av, det gled ur sanden. Så Paul och Ringo har fortfarande en flaska innestående hos mig. Last night I said these words to my girl. I know you never even try, girl. Come on, come on, come on. Elvis betyder väldigt mycket för mig. Men en annan kille och en annan grupp som betyder också väldigt mycket för mig, som var stilbildare för gitarrer och sång, det var Cliff Richard and the Shadows. Kommer du ihåg dem? Och då tänkte vi göra en sån här fiolbaserad låt, The Young Ones. You're the young ones, darling, we're the young ones. And the young ones shouldn't be afraid.
to live. Love while the flame is strong, for we may not be the young ones very long. Tomorrow, I'll wait until tomorrow, 'cause tomorrow sometimes never comes. So love me, there's a song to be sung, and the best time is to sing it while we're young. Once in every lifetime comes a love like this. Oh, I need you, you need me. Oh, my darling, can't you see? Young dreams should be dreams together, and young hearts shouldn't be afraid. And someday, when the years has flown, darling, I will teach the young ones of our own. Once in every lifetime comes a love like this. And young hearts shouldn't be afraid. And someday, when the years has flown, darling, we'll teach the young ones of our own. Som ni minns så gick det ju väldigt hett och vilt till på 60-talet. Flickorna skrek och svimmade, och killarna stampade backen och gjorde annat bus. Jag var med om två episoder då när jag spelade med We Four, när det var som hetast när det låg på T-top. Vi var inne uppe i Narvik i Norge och spelade. Och jag stod ganska nära scenen och hade jätteläckra byxor, specialsydda med utsvängda ben här nere, minst en halv meter på varje sida. Så de var tillgängliga för någon norske pige som stod längst fram. Så de tog tag i den här mitt under showen och jag flög av scen. Och helt plötsligt kände jag händer överallt. 30-40 händer. Dagen efter så kunde man se en tidning. En kille som sprang över scen med bara rumpa. Kalsongerna av brallorna försvann, men skjortan fick jag behålla. Vi spelade i Västerås folkpark. Och det var lika hett där. Och helt plötsligt mitt under showen sprang upp en tjej på scenen. Och hon slängde sig på mig. Och kramade om riktigt ordentligt så att jag fick inte fram ett ljud. Och vakterna såg det där. Och kom fram och skulle slita loss henne. Men det funkade inte, utan vi ramlade hela gänget ner. Och jag underst, hon över och två vakter över henne. Då kan ni tänka er, hon lyckas köra in en nagel i öga på mig. Så hon hinnan sprack. Så jag är in på sjukhus, det var inte hennes mening. Jag är in på sjukhus, opererades och fick hålla med stillhet i 14 dagar med en svart lapp. Och folkparksjobbarna ute i Sverige, de började hägra mer folk och mer pengar, för det här varit en massmedial sak i tidningarna. Så de räknar kallt med att här ska vi få mer publik. Så att jag har varit mer eller mindre tvingad att köra min lapp resten av turnén 2 månader, fast en öga var frisk. Här kommer Monica Silverstrand. We're caught in a trap, I can't walk out, because I love you too much, baby.
Why can't you see what you're doing to me? When you don't believe a word I'm saying, we can't go on together with suspicious minds. And we can't build our dreams on suspicious minds. So if an old friend I know drops by to say hello, would I still see suspicions in your eyes? Here I go again, asking where I've been. I can see these tears are real, I'm crying. Yes, I'm crying. We can't go on together with suspicious minds. Framförallt om vi var från huvudstaden Stockholm. Vi stod otroligt högt i kurs ute på landsbygden. Vad är det snack om det? Så här kunde den lokala arrangören trycka upp på sina braskande affischer eller annonser. Eller artistkatalogen som gick från Folkparkernas organisation skickas ut till alla arrangörer. Om oss i Ghost Riders. Sensationsbandet från Stockholm. Det är ni. Eller snygga kostymer och full utrustning. Och det stod så det. Eller mycket eko och stora förstärkare och prima fischer. Oh, we gotta say goodbye for the summer, darling. I promise you this, I'll send you all my love every day in a letter sealed with a kiss. Yes, it's gonna be a cool lonely summer, but I feel it. Sealed with a
hear your voice everywhere. I run to tenderly hold you, but darling, you won't be there. I don't wanna say goodbye for the summer, no. Lyssnade på Sveriges Radio på 60-talet, 50-talet. Hörde ni någon poprock då? Nej, det var rena Ryssland. Nej, det var tur att Radio Nord kom till med Jack Kortsad i spetsen. Då var det rulle på Sveriges Radio. De öppnade hela popgrejen i Sverige. Men vad gjorde man dessförinnan? Jo, man var ju naturligtvis vaken på nätterna till föräldrarnas förfäran. För mellan klockan 12 och 3:30 på morgon, då låg man så här med örat och lyssnade på Radio Luxemburg, mellanvåg 208. Och Radio Luxemburg, det var ju de som presenterade all ny popmusik, alla nya artister och låtar. Och det var oftast där vi plockade en del av vår repertoar till Ghost Riders. Nästa låt hörde vi i början på veckan.
på Radio Luxemburg, och vi bestämde oss för att repa in den här snabbt. Och så körde vi den på ett radioprogram då, slutet på 62, november-december, i direktsändning från Stacken på Karlavägen. Det var bara det att när man lärde sig en låt, då sjöng man och spelade det man hörde från radion. Så istället för Let's Dance sjöng vi Little Dance. Det var så Chris Montez sjöng, tyckte vi. Hey baby, won't you take a shank? Say that you let me have this dance. So let's dance. Well, let's dance. We do the twist of songs for mighty titties too. Any old dance that you wanna do. But let's dance. Well, let's dance. Hey baby, yeah, thrill me so. Hold me tight, don't you let me go. Jaha, så kom vi till år 1965. Ja, då var det time för namnbyte av gruppen. Vi bytte faktiskt bort Mike Dugan and his Ghost Riders till We Four. Det var nämligen så att vi skulle få göra tv för första gången. Drop in, kommer du ihåg det? Ja. Och då var det så här att två killarna i Ghost Riders hade åkt in i lumpen. Så vi tyckte det var passande, vi hade två nya killar med. Varför inte heta We Four? För det låg i tiden. Vem kom i England och who kom i England? Och vi var ju fyra. Det var ganska smart, tyckte vi. Men det var inte alltid så smart, för jag vet när vi spelade upp i Örnsköldsvik, i Folkpark. Då hade killen kompisaren partajat ordentligt på natten. Vi var så ordentliga med andra gruppen som. Vi sov. Dagen efter när vi skulle kliva upp på scen då, så fanns det inte kompisaren där. Vi var bara tre man. Och då kom arrangören flåsande. Hallå där, We Free, det känner vi aldrig upp på. Det blir 75% av gaget. Och vi tänkte till snabbt där. Vi ställer upp vår manager på scen. Sune förstyr, direktörskostym och laxskor. Vi hängde på med gitarren men drog ut sladden ur förstärkan. Fullt gage! Här kommer Annika Ljungberg. In my arms when I want you.
Vattenhålen, ni vet, ungdomsgårdarna. Vilken tillgång det var för oss ungdomar på 60-talet. Va? Man hade någonstans att gå och dricka cola, träffa polarna. Och spelade man med en popgrupp som jag gjorde det, då hade man fullt med speltillfällen. Man fick även repa. Så här kunde en vecka se ut för oss i Mike Dugan and his Ghost Riders. På tisdagen kunde vi spela på Bagarmossgården. Onsdagen, Farstagården, torsdagen, Rörstrandsgården, fredagen, Vällingby, lördagen, ja, Hökarängsgården till exempel, och så söndagen får vi upp till Uppsala. Där var alltid en matinéföreställning. Det var någonting som hägrade lite mer. Det var det här att få spela på Nalen. Och då tyckte man, kom man in på Nalen, oj, då hade man stigit graderna lite grann. Och då tog man kontakt med en trevlig kille som heter Kalevar. Kalevar, han var programledare på kabarén och höll i alla popband, och han hade verkligen öra för de här nya gängen som kom upp. Så att han var en bra kille under 60-talet. Så han har hjälpt mig mycket och många, många andra popgrupper. Och sen hade vi konkurrentstället då, Kingside. Och där var naturligtvis en kille som heter Vasse och även en kille som heter Silas som han pratade med. Och Vasse, han byggde ut naturligtvis. Han ordnade Jampen när man spelade, Badholmen när jag spelade in Drop-in. Och det var Kingside ute i Farsta, Hökarängen, Vällingby, Brommaplan. Och Vasse, vi kallar han på den tiden, det är naturligtvis Hasse Wallman. Fortfarande Sveriges nöjeskung. Så allting är så lik fortfarande. En tjejgrupp som spelade på den tiden på samtliga de här ställena, som jag tyckte var populärast och roligast och bäst, det var Plommons. Ska vi ge dem en jätteapplåd? Nu kommer de här. Dance to Guitar Man. Godkänd. Yeah.
Hacka fräscha fortfarande, Plomons. Tack. Roy Orbison, det var väl egentligen Elvis Presley och Roy Orbison som stod för de här klassiska fina rösterna, tycker jag. Men visste ni att Roy Orbison var också en duktig låtskrivare? Han skrev alla sina hits själv. Och han skrev inte som vi andra att man körde fyra takter och så bytte man ackord och fyra takter igen och bytte ackord. Nej, han kunde liksom kapa en takt här och helt plötsligt var det ett nytt ackord. Därför gör hans låtar lite mer mystiska, lite mer svårspelta för gängen. Vi ska i alla fall göra Dream Baby. Sweet dream, baby. Sweet dream, baby. Sweet dream, baby. How long must I dream? Dream, baby, got my dream, sweet dream. Dream, baby, got my dreamy sweet dreams. Night of two, I love you and I'm dreaming of you, but that won't do. Dream, baby, make me stop my dreaming. You can make my dream come true. Sweet dreams, the whole way through. A dream, baby, got my dreamy sweet dreams. Night and two, I love you and I'm dreaming of you, but that won't do. Dream, baby, make myself a dreamy. You can make my dream come true. Killen som sitter där bakom och spelar klaviatur, han heter Bert Östlund. Ge honom en applåd! Och Jan Bråte känner vi igen från Hounds. Tom Olsson igen. Tom Rocker Olsson. Stefan Möller från Mike Woods and the Caretakers. Bara 10 toppar här. Victoria Mårtsson och hennes stråkar. Underbara, tack.
Ja, det med att skriva låtar. Det var en kul grej tyckte jag på 60-talet. Och många låtar kom till på mest fantastiskt underliga sätt. Följande låt kom till under Gamla Skallstullsbron. Ni vet den här smala parsen där nere. Vi skulle spela på Möja på kvällen. Och det var fint väder och solen låg högt på himlen. Och vi räknade kallt med att här blir det lite lägereld på natten. Lite akustiska gitarrer och sånt. Så vi bestämde att åka in och bunkra upp båten. Och lite trevligt efter spelningen. Så vi får in till Skanstullsbron. Och jag varit utsedd till båtvakt. Och Tompa Bengtsson och de andra killarna Ghost Riders. De drog iväg till mjölkbutiken och köpte lite korv och mjölk. Och till en annan starkare butik. Så när han kom tillbaks, då kunde jag leverera följande låt. En av de stora låtarna på Tio Topp 1966. Remember. I remember when you as we could, 'cause the people around us were dying. Now I'm happy that we are so wide from the awful disasters we struck us. And I hope that the fights will as we could, 'cause the people around us were dying. Now I'm happy that we have survived from the awful disasters we struck us. And I hope that will live forever, 'cause I knew, oh yes I knew, it will be the end. Jag måste fråga er, mår ni bra? Mår ni riktigt bra? Vi är uppe och mår jättebra, vi kan inte göra annat när ni sitter här ute. En applåd åt er själva. Vi är jätteglada att ha er här. Vi ska fortsätta med en instrumentallåd, tänkte vi.
Det var ju så här när man började spela pop. Då hade man naturligtvis elgitarr. Men 56-57, då hade man knappast pengar till det. Och det fanns inte så gott om elgitarr. Jag tror inte Fender hade gjort sin första gitarr. Och Hagström definitivt inte, för den kom 59-60. Det vet jag, för då köpte jag min första Hagströmmare. Vilket fall som helst. Vad handlar det om när man spelar kussgitarr? Jo, skiffel! Ja, det fanns en rackare i England som jag trodde var en kvinna som sjöng. Men det var ju naturligtvis Lonnie Donegan. Och det svepte upp olika skiffelgäng runt hela Europa. Och här i Sverige startade Robban skiffelgrupp. Ni vet Robban Broberg, som sen vart artisten Robban Broberg. Han började sin bana med skiffel. Sen hade vi Kilo skiffelgrupp. Ja, och jag själv körde igång en skiffelgrupp på Läckevägen 26 i min port. Det ekade bra där nere. Vi kom inte längre, men vad gjorde det? Vi hade kul. Vilket fall som helst. Man behövde en gitarr till. Man behövde en tvättbreda. Och man behövde en bas. Bodde man på Östermalm, ja då hade man naturligtvis en ståbas. Bodde man som mig ute i Björkhagen, då snodde man morsans kvastkaft och trädde på en gummisnodd och spelade. Så nu blir det lite skiffel och jag behöver några killar till min hjälp. We over in the glory land. Jesus took me by the hand. Over in the glory land. We over in the glory land. See that happy angel band. Over in the glory land. Come on, Arsene. Drifting through life carelessly, I saw them that I could see walking to the glory land. Sinister rocks ahead, devil's wrecking in my head, over in the glory land. All right, we over in the glory land. Jesus took me by the hand. Over in the glory land. We over in the glory land. See that happy angel band. Over in the glory land. All right. Oh, hey. Freighton. Freighton, going so fast. Freighton, going so fast. I don't know what train is on. Won't you tell me where he's gone? Ooh, ooh, ooh. Don't know why. Had his thoughts, what he got against the Lord. He's got no future, he's got no hope. He's got nothing, nothing but the Lord. Freighton, going so fast. Freighton, going so fast. I don't know what train is on. Won't you tell me where he's gone? Okay. Don't know where he's had and thought. What he done against the Lord. He's got no future, he's got no hope. Just nothing. Been by the road. Allihopa nu! Freighton, going so fast. Freighton, going so fast. I don't know what train is on. Won't you tell me where he's gone? Okay.
freight train, going so fast. Freight train, going so fast. I don't know what train is on. Won't you tell me where it's gone? Boris, Jompa, Olle, Plutten. Tack. Hallå där, Boris. Kan du stanna kvar? Jag tycker så här. Vi kan ju inte släppa iväg Boris utan en rocklåt, eller hur? Nej. Det är en charmant rockare med benet. Ja. Ja, allt började egentligen med Little Richard, Elvis Presley, Fats Domino, Jerry Lewis. De här salta killarna som verkligen kunde dunka på piano och röra på höfterna. Och varför inte då göra en liten Little Richard-låt? Keep on knocking! You keep on knocking but you can't come in. You keep on knocking but you can't come in. You keep on knocking but you can't come in. Come back tomorrow night and try it again. You said you love me but you can't come in. You said you love me but you can't come in. You said you love me but you can't come in. Come back tomorrow night and try it again. Whoa. You keep on knocking but you can't come in. You keep on knocking but you can't come in. You keep on knocking but you can't come in. Come back tomorrow night to try it again. You said you love me but you can't come in. You said you love me but you can't come in. You said you love me but you can't come in. Come back tomorrow night to try it again. You keep on knocking but you can't come in. You keep on knocking but you can't come in. Come back tomorrow night to try again. You said you love me but you can't come in. You said you love me but you can't come in. You said you love me but you can't come in. Come back tomorrow night to try it again. Boris Lindqvist! Hasse! Den evigt unge! Tack Boris! Det var så här att vi var på turné, en av de första grupperna som turnerade utanför Sverige 1962. Och då åkte vi över till Finland, vilda Finland. Och det var nyårsafton, det var kallt ute och vi uppträdde på ett ställe som heter Expohalle, större än Centralen. Och det var 10 000 människor där den här nyårsafton. Och vi spelade, vi var engagerade som popgrupp. Men i Finland, efter 2-3 låtar så hörde man så här: kan du inte spela tango från killarna? Och det var en stor finne. Och vi var 16-17 år, ni kan tänka er. Jag vägde 54 kilo på den tiden. Vilket fall som helst, vi körde 3-4 låtar till. Och då hör man sprida röster. Kan du inte spela tango, killar? Så vi visste inte vad vi skulle ta vägen. Och vår basist, som var den kaxigaste av oss alla, definitivt störst i alla fall. Han hötte, du vet, den här killen han tog till våldsamma uttryck på slutet. Så han gjorde så här, basisten. Och det skulle han inte ha gjort. För den här finnen, han tog upp en kniv in i fickan och slängde sig upp på scen och högg efter basistens fot. Så tur var missan. Men jag lovade, vi backade 3 meter och hade konferens. Och så bestämde vi så här, nej, nu är vi om alla poplåtar till tango. Succé. Följande låt körde vi också tangotempa, men nu gör vi den i original. Och det är Atlantis. Thank you.
Jag måste få presentera våra förträffliga körsångskare. Hanna Vangård och Helene Genym. En jätteapplåd till dem. Visst är de duktiga. Ja, gick det vilt till i Finland så gick det definitivt farligt till i Östtyskland. För 65-66, då var vi på väg till ett jobb i öst. Ja, vi skulle åka genom Östtyskland, vi skulle egentligen till Polen. Och vi var tvingade att åka genom Östtyskland. Vi tänkte så här, det där tar bara 2 timmar att dra genom Östtyskland. Lätt som en baggis. Så vi hade ingen proviant i bilen. Vilket fall som helst, när vi kom in i Östtyskland och började köpa motorvägen så tänkte vi så här, det här är ju en åker vi åker på. Men det var motorvägen, det var stora sprickor i kor och betade och växte gräs. Så vi körde max i 40 km i timmen. Så det tog lång tid att ta sig fram i Östtyskland. Så vi var törstiga, vi stannade i en liten stad i Östtyskland. Och killarna gick och köpte lite dricka. Och jag fick för mig att jag skulle ut och underhålla de här 50 personerna som stod ute på torget. Så jag tog min akustiska gurra och sjöng Biba Palula. Och våran chaufför Tomie, han ställde sig bredvid mig och shakade. Och vi drog igång. Och vips, bara efter en minut, en och en halv minut, så var det över 1000 ungdomar där inne. Jag vet inte var de kom ifrån. Som stod och rockade inne på torget. Och bara 30 sekunder efteråt så kom det stridstanksar in. 7-8 stycken, vråla bara. Så alla ungdomar som hade kommit in, de försvann lika plus som de kom in. Och vi var eskorterade med blåljus därifrån. Jag darrar fortfarande. Listen to the rain and the falling rain. Tell me just what fool I be. I wish that it would go and let me cry and wait and let me be alone again. The only girl I care about has gone away, looking for a brand new start. But little does she know that when she left that day, along with her she took my heart. Rain, please tell me none of that seemed fair, for her to steal my heart away when she don't care. I can't love another when my heart's somewhere far away. Has gone away, looking for a brand new start. But little does she know that when she left that day, along with her she took my heart. Rain, please tell me all of that seemed fair, for her to steal my heart away when she don't care. I can't love another when my heart's somewhere far away. Listen to the rhythm of the falling rain, telling me just what a fool I'd be. I wish that we'd go and let me cry in vain, and let me be alone again. Oh, listen to the falling rain, Peter Pedder, falling rain. Listen to the falling rain. Tack så hemskt mycket! Ja, så var det hemresa då från Polen. Och naturligtvis var vi tvingade att åka genom Östtyskland igen. Och när vi kom fram till border, som man säger, där man skulle checka av, så stod det några nitiska tulltjänstemän där. De andra killarna, de fick passera, Tomie och alla de andra. Det var inga problem. Men mig, det höll de kvar. Och de kollade mitt pass.
Och jag hade inte tänkt på det att man måste ju kanske byta pass när håret växer ut. Det här passet var 3-4 år gammalt. Och jag hade synnerfrisyr och jag hade skinnjacka. Ja, riktigt ärligt ska vara galonjacka. Nu spelar min roll. Och jag hade vit skjorta. Och de tittade på mig. De såg en tjej med långt hår och blommig skjorta. Alltså var flower power. Så de bara ruskade på huvudet. Så de beordrade mig att ta mig om överkroppen. De hade kopis de här killarna. Det här är ingen överdrift, en underdrift faktiskt. Så att jag tog av mig om överkroppen. Och jag var ju ganska benig så här, så att de såg ingenting där. Men de stod fortfarande och tittade på passet. Och så förde de ner kopis mot mina byxor. Jag tänkte nej, det ställde jag aldrig upp på, tänkte jag. Men de stod på sig. Men som tur var så hade vi vår scoutledare och tillika ungdomsgårdsledare Gunnar där, som var betydligt äldre än oss och hade lite mer pondus. Så han hotade med att han ringade ministeriet i Berlin. Och då släppte de iväg mig. Ja, så var det med det i alla fall. Traveling man. I'm a traveling man, made a lot of stops all over the world, and in every port town, the girl of at least one lovely girl. I'm a pretty senorina waiting for me down in New Mexico. If you're ever in Alaska, stop and see my cute little Eskimo. Makes my heart start to yearn. Am I shining down, down in Hong Kong? Waits for my return. Ready to hear me some baby over the sea. I remember the nights when we walk in the sand of the Waikiki. Källan här om dagen. Det är nämligen så att jag ska flytta in till stan igen, till Varvsgatan utifrån Bandhagen. Och ja, det är värt en applåd. Inte söder igen. Vilket fall som helst, så var jag nere i källan då och så hittade jag en kartong där. Den där kartongen har inte varit öppna på 35-38 år. Och det var min mamma och pappa som hade sparat den här kartongen till mig. För när man var 15, 16 år, 17 år, då brydde man sig inte om att samla på saker. Utan de hade prydligt klippt ut alla pressgrejer och annonser och våra spelschema som vi hade på vårt ekolett, 38 låtar. Där låg också en maskinskriven lapp som min pappa hade skrivit. Så stod det så här: den här har han satt på telefon förmodligen ikväll när jag var borta. Bäste Hans, herr förläggare Andersson har ringt och sökt dig. Och han kan tyvärr inte träffa dig imorgon, utan han vill träffa dig en annan dag och be dig ringa upp honom på hans kanet i Danmark på något möte. Och jag föreslår att du är hövlig när du pratar mot honom, skrev min pappa. Ja, självklart. Herr Andersson, kan jag nämna, han heter Stickan i förnamn. Och han ville ha Ghost Eyes på skivavtal om mig som låtskrivare. Självklart var jag hövlig mot Stickan när jag pratade med en par dagar efteråt. För det var man på 60-talet då man fortfarande sa ni till varandra. Every night I sit here by my window,
staring at the lonely avenue. Watching lovers fooling and laughing, thinking about the things we used to do. Thinking about things like walking in the park, things like a kiss in the dark, things like a saber ride. What about the night we cried? Things like a lover's love, things that we don't do now. Thinking about the things we used to do. Memories are all I had to cling to. Cling to. And heartaches are the friends I'm talking to. Talking to. When I'm not thinking about just how much I love you. When I'm thinking about things we used to do. Thinking about things like a walk in the park, things like a kiss in the dark, things like a saber ride, yeah. What about the knife cry? Things like a lover's wife, things that we don't do now. Thinking about the things we used to do. I still can hear the jukebox softly playing. Playing. And the face I see each day belongs to you. Belongs to you. For there's not a single sound. There's nobody else around. But it's just me thinking about the things we used to do. Think about things. Like a walk in the park. Things. Like a kiss in the dark. Things. Like a saber ride. Yeah. What about the night we cried? Things like a lover's wild. Things that we don't do now. Thinking about the things we used to do. And their heartaches are the friends I'm talking to. Yeah, I'm thinking about the things we used to do. Tack! Kom ni ihåg de här härliga lägereldarna man hade på 60-talet? Man tog med sig den här kuska guran och satt ute och sjöng. Och då var det ju Tom Dooley som gällde, eller House, Rise and Sun. Eller den här, Trini Lopez-låten, If I Had a Hammer. 1, 2, 3, 4! Sing all over this land. It's a
Tack Urban Cowboys. Det är som sagt var 40 år sedan jag stod här för första gången. Och det var en stor händelse för mig. Året dessförinnan så gjorde vi debut på singel. Då spelade vi in en singelplatta på Polydor. Jag bodde vid en landsväg och så gjorde en egen låt som heter Little Lou. Den här spelade vi in faktiskt december 62 ut på Europafilm. Och ni kan tänka er, vi var 15-16 år va. Kommer in till den här stora studion. Vi tyckte det var större än konserthuset. Och det var inga människor som mötte oss, utan det var som att gå in i en rymdraket. Och så var en glasruta där uppe. Då hörde man mekanisk röst säga, tagning 1. Och så var det bara för oss att spela. Och vi körde 2 gånger varje låt. Sen, klart sa de, så gick vi därifrån. Och vi trodde så här att spelar vi fel nu så blir det fel på plattan. Men naturligtvis funkar det inte så. Dreaming, I'm always dreaming. Dreaming, love will be mine. Searching, I'm always searching. Hoping, someday I'll keep on dreaming, keep right on dreaming, dreaming, till my dream it comes true. Det fanns många manliga popartister, framförallt från USA i början på 60-talet. Och de flesta hade ju förnamn som Bobby. Bobby Darin, Bobby Rydell, Bobby Winter och naturligtvis Bobby Wee. Bobby Wee gjorde en hel radda med hits. Rubber Wool, Run to Him, The Night Had a Thousand Eyes och den här megahitten, Take Good Care of My Baby. My tears are falling, 'cause you're taking her away. And though it really hurts me so, there's something that I gotta say. Take good care of my baby. Please don't ever make her cry. Just let your love surround her, paint a rainbow all around her. Don't let her see a cloudy sky. Take care of my baby. Now don't you ever make a blue. Just let your love surround her, paint a rainbow all around her. Don't let her see a cloudy sky. Once upon a time, take care of my baby.
just as kind as you can be. And if you should discover that you don't really love her, just send my baby back. Take care of my baby. Be just as kind as you can be. And if you should discover that you don't really love her, just send my baby back. Just take good care of my baby. Just take good care of my baby. Vad säger ni om Do You Wanna Dance? Ska ni göra det då? Kör vi igång då. Och häng med nu då. Hej! Tack!